Tjabba! Jag kom in en snabbis, jag vet inte hur mycket plats jag har. Tänkte bara uppdatera och så. Kan jag passa på att måla mig så länge? Men ändå är på toa. Fan vad jag snorar. Jag är på rätt ställe att snora på för det finns ju papper i. Jo. Fräscht att stå och snyta sig i mobiltelefonen. Folk har läst lite diskret och så. Japp, japp. Och det känns som att jag är på den mest fenomenala uppfinningen någonsin. En liten tunn glitterpenna. Sån här. Så kan man ta och fräscha på, alltså få jävligt tunna och fin linje i löverna. Fast nu är jag så van att sminka på nära håll så att jag ser inte vad jag gör. Jag brukar ha en pulverform som jag inte hittar. Det här är inte så bra. Men jag har ju fortfarande en vanlig mascara också. Men det är vart faktiskt lite. Lite diskret sminkning idag. Jag får ta krossen där över skuggan. Den var också glittrig. Jäkla glittrande. Det här ser ut som en jävla julgran när jag är klar. Äsch, what the f. Jag får vänta till jag har den istället. Jag hittar andra. Men hur som helst har du en krossad eller inte krossad med pulver. Det funkar lika bra med selleri. Kanske inte selleri i ögonen. Jag tror inte det är bra. Det blir en väldigt diskret minkning med det sas. Snabbt, effektivt, utan tjafs. Jag har faktiskt just tagit hem ett nytt spel och så har jag börjat spela Doom. Igen, så det var väl slutet av 89-90-talet. Det får komma, jag började spela det för länge, länge sedan. Jag spelade både 1 och 2 och 3. Så slutade jag. För att förhållandet med datakillen tog slut. Jag hade inte mina dator. Tragiskt. Och så köpte jag en ny dator när jag fick egen lägenhet. Här i Umeå år 2000. Eller 99 så då. Det var år 2000 faktiskt. Jag hade Sebbe i magen. Jag har alltså bott i Umeå i 18 år nu. Det är ju fantastiskt! Det ser ut som att jag kommer att stanna i den här staden, eller vem vet? Nej, jag har ju sett... Jag är inte så långt bort från Göteborg nu, men några år i alla fall. Max 1-2 år till. Då borde jag gå in och kolla om jag har fått fler erbjudanden. Sådan tror jag är ganska klar. Faktiskt. Så, jag är klar. Ser lite tråkig ut i det här ljuset. Och vilka ringar. Eller har jag sovit? Jag ser ganska förstörd ut därifrån. Det är ljus. Fan, fan, inte ser ut så här. Hubba. La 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 la
Du gud, hela rackaren med Jesus. Ja, det här är ett bra mobilen. Det var på där uppe. Eller? Den är riktigt långt borta så kanske. Vad fan var det för färg jag hade? Hoppas det var den. Jo, det var den. Nu ska vi egentligen ta med fingrarna, men det går lättare att applicera. Så. Startar, gör mig i ordning för dagens gaming. Idag är det Marvel Hero Leveling. Och som alltid brukar jag vara sannas på att göra på måndagar. Och det är faktiskt någonting viktigt jag ska göra, alltså samtal och springa. Eller massor och massor, för mig är det alltså. Så, du sa att jag var klar för ett tag sedan, men jag fortsatte ändå bara för att. Bara för att jag kan. Alltså det känns nästan som jag är trött igen. Det kan ju inte vara. Alltså jäklar vad jag pratar med Bo här. I korren, jag tog mina ishållningstabletter. Det var helt typ väck. Snart slut batterier, mina vänner. Så jag kommer upp och flytta mig till vardagsrummet. Mycket grejer att bära blir det. Vem minns gå två gånger liksom? Jag kanske får tända med den där här. En liten ovana jag hade förut. Eller att jag hörde hur det lät. Så att alltid jag höll på. Så tändarna satt framför datorn. Lät inte alls kul. Ljuset. Det är kul ljus här. Förutom här inne i vardagsrummet då. Så jag stirrade vapen och tänkte att vi skulle gå ut på en promenad. Dagens promenad. Hur tråkigt det är. Åh, jag håller på att tappa sminket. Hur tråkigt det är när det är faktiskt bra. Och jag har gjort bort dagens solning och frukostintag ute på balkongen. Jag kanske skulle träffa läpparna och så. Gillade min bokhylla förresten. IFK Göteborg. It's just me, I can do to stay away. It's just a sucker with the gun. Jag vet inte om det står kattvirar sådär. Hopp, då har skärmen stängt av sig. Åh, jag ska sätta sig på laddning nu på en gång innan den dör. Det där var fel jävla laddare då. Jag kommer inte att säga att jag har lyckats ha sönder den här för då blir jag hysterisk. Att jag lyckas sätta in mobilladdaren i lampan för då är den böjd för evigt. Uff, det hade jag inte det. Så. Men, ja. Här är jag igen.
kallare när solen ler igen. Det är en gammal vän. Och det är bara en av två artiklar som är klara. Varför har det där tagits hem? Det är ett dom som tar upp för mycket plats som inte riktigt vill. Och det andra domet fungerar alldeles utmärkt. Så kan jag ta bort det som inte funkar liksom, eller hur? Snart kommer jag vakna, snart kommer jag vakna, snart kommer jag vakna. Wakey picky, wakey picky, wakey picky, wakey picky, wakey picky. Jag känner en inre stress idag. Konstigt då. Ja, det är så vanligt att höja ljudet på mina andra högtalare. Och så fick jag